Jämställdhet berör alla. Det är inte bara en rättvisefråga. Det skapar möjligheter, tillväxt, lönsamhet och gör att fler vill leva och bo här. Vi arbetar för att alla i Värmland ska må och ha det bra, nu och i framtiden. Men det finns orättvisor som bara beror på vem du är. Och så kan vi inte ha det. Det ska vara lätt att göra rätt. Arbetet måste lämna skrivbordslådor och pappershögar. Med smart, tydlig och schysst kommunikation förvandlas trista dokument och svåra ord till verktyg som gör skillnad. På riktigt. Schysst ger enkla tips om hur du kommunicerar inkluderande och gör arbetsplatsen eller idrottsföreningen mer jämställd. Bara genom att prata, skriva och göra lite annorlunda. Lätt. Viktigt behöver inte vara tråkigt. Med AHA Värmland tog vi ett nytt grepp om statistik och byggde en webbplats för gymnasieelever som med humor och lekfullhet förklarar hur det ligger till med jämställdheten. Kul att använda, lätt att förstå och enkel att dela med sig av. Smart! Hur startar man samtal om det som ingen pratar om? Med en app, en samtalslåda, ett hockeylag och killmiddagar skapades en riktig man. En satsning som ger killar och män viljan, modet och verktygen att prata om fördomarna kring vad det innebär att vara man. Och tillsammans bryta de destruktiva normerna kring manlighet. Det behövs också tillfällen att träffas och lära av varandra. Genius är nu en av Sveriges största konferenser om jämställdhet som ger människor inspiration och kunskap att göra jämställdhet i sina sammanhang. Inte bara tänka den. Vi tänker fortsätta jobba för ett bättre Värmland för alla. Och visst, vi kanske inte gör jämställdhet som alla andra. Det gör det inte mindre viktigt. Bara mindre krångligt.